Hejsan, det är jag som är Trubadur igen och jag hälsar dig välkommen till min YouTube-kanal. Den här kanalen kommer att fyllas med visor, ballader, poesi, musikvideos, musikaliska upptåg av allt mellan himmel och jord. Jag är en underlig och tvivelaktig figur. Hur jag får allt att gå omkring, det vet jag ej hur. Det här är kanalen för dig som vill följa med på en resa där visan och berättandet får sin upprättelse i modern tid. Länge lever visan. Jag vandrar vida kring med min gitarr. Länge har visan och berättandet slumrat. Men visan är inte död. Den har bara gömt sig i skuggan av en tid då koncentrationsförmågan sällan överstiger 3 sekunder. Det finns en stig som leder bort från städers brus, långt bort från allt skräm, alla gator och hus. Så gillar du kanske Cornelis Vreeswijk, Fred Åkerström, Carl Michael Bellman, Ode Adolfsson, Allan Nedahl, Dan Andersson, Robert Broberg, Ola Magnell. Då är chansen att stå att du kommer gilla det här också. Allt jag hör och ser nu aldrig mer. Så glöm nu inte att trycka på prenumerera på den här kanalen, så du inte missar när det laddas upp något nytt. För den här kanalen, den är för dig och för mig och för visans upprättelse i modern tid. Länge lever visan, glädjen och sorgen och allt däremellan. Tack och hej. Vissa dagar mår jag så bra, så bra, så bra. Och så tänker jag, så här kommer det alltid att vara. Och andra dagar mår jag inte så bra, så bra, så bra. Och så tänker jag, så här kommer det alltid att vara. Visst är det underligt hur vi människor så snabbt tycks glömma bort. Ja, sannerligen är minnet väldigt bra, men kort. Det är också med en stor glädje och mycket stolthet som jag presenterar mitt visdebutalbum, Visor och andra förunderligheter. Det är klart. Och det kommer att förgylla den här YouTube-sidan med 14 stycken musikvideos. En till varje visa på albumet. Hela finns även på Spotify. Åh, gud. Nu kör vi. Vissa dagar, ja då mår jag så bra, så bra, så bra. Och så tänker jag, så här kommer det alltid att vara.